Under helgen så bjöd Svenska innebandyförbundet in till en konferens i samband med World Cup Vault Hockey. En konferens framtagen i nära samarbete med Parasport Sverige och RF-SISU. Idén med konferensen var att vara ett forum för kunskapsutbyte och tid för samtal kring parainnebandy och vilka möjligheter för verksamhet som finns idag. Svensk innebandys utvecklingschef Anders Jonsson var med och hälsade alla välkomna och satte igång dagen. Ja, idag har vi en konferens i Gävle samtidigt som de spelar en turnering i det som förhoppningsvis i framtiden kommer att heta elinnebandy. Och det här är en mötesplats idag för innebandydistrikt och paradistrikt skulle man kunna säga. Ja, men det är ju så att det pågår ju hela idrottsrörelsen en sammanslagning av parasport och varje enskild idrott. Och vi har inte kommit jättelångt i det här, men arbetet är påbörjat naturligtvis. Och att få verksamheten att bli mer en vanlig del av innebandyns dagliga verksamhet och årsplaneringen, både för parautövare och andra, är ju någonting som vi måste se till att ordna över tid. Och det här är ett jättebra sätt att börja. Ja, vill vi vara en idrott, ett modernt idrottsförbund och en idrott som angår alla, så då måste vi också tänka oss för kring vilka verksamheter vi bedriver. Och ja, vad ska vi säga, alla så länge som möjligt är väl någonting som ligger i botten för svensk innebandy idag, och med alla då menar vi verkligen alla. Så att parautövare ska känna sig välkomna i föreningar och i svensk innebandy, det är jätteviktigt. Under konferensen hölls en grundläggande föreläsning om parasporten och dess målgrupper av Lisa Lundell som är event- och tävlingsansvarig från Parasport Sverige och även svensk innebandys kontaktperson. Då står vi här med Lisa Lundell, event- och tävlingsansvarig på Parasport Sverige. Vad tycker du om det här initiativet? Jättekul att samla den målgruppen vi har gjort, det vill säga engagerade människor från innebandydistrikten och från parasportdistrikten som gör saker ihop och som förhoppningsvis framöver ska göra ännu mer saker ihop för att utveckla parasporten. På plats var bland andra Jakob och Linus från Gästrikland Hälsinglands innebandyförbund. Förväntningarna med dagen är ju framförallt att skapa en dialog mellan distrikten, Parasport Sverige och svensk innebandy för att skapa ett forum och på så vis utveckla möjligheterna till lokala aktiviteter och även regionala aktiviteter på sikt. Svensk innebandy och parasporten har mötts på ett annorlunda sätt, Lisa Lundell berättar. Ja, men jättekul. Lite annorlunda som jag nämnde i min presentation än de andra idrottsförbunden vi har jobbat med. Att här blir det mer nerifrån, från golvet och från distrikten, att vi börjar på den nivån, vilket jag tycker är superspännande och tror på, absolut. Jakob Westerlund berättar om Gästrikland Hälsinglands arbete inom parasport. För oss i regionen, Gästrikland och Hälsingland, så är det viktigt att vi tar ett aktivt samhällsansvar och verkligen tar frågan om fritidsaktiviteter på lika villkor på allvar. Vi vill ju mot 2030 innebandyn vill öppna upp för fler målgrupper. Parasporten är ju en av inriktningarna för att verkligen vi ska bli en idrott för alla. Så den här konferensen idag hoppas vi naturligtvis ska öppna möjligheter för forum för ökad dialog. Men vi har ju också aktiviteter i vårat distrikt där vi har både den stående innebandyn, rullstolsinnebandyn och elhockey. Då måste vi ha lite häftiga evenemang att hänga upp arbetet på. Dels en offensiv och proffsig kommunikation, bra forum, men också någonting som målgruppen verkligen förtjänar. Så därför har vi World Cup, Vault Hockey, elhockey här de här dagarna. Så vi känner oss väl förberedda när vi pratar om personer med funktionsnedsättningar och idrotten här i regionen. Konferensen pågick från fredag lunch till lördag med många bra diskussioner, lärande och möjlighet att skapa nya kontakter i frågan. Vi på Svensk innebandy tror att det kan vara starten på ännu fler lyckade gemensamma initiativ mellan innebandy och parasport.